Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. Nämen hejsan svejsan och välkomna tillbaka till Minecraft Single Player med mig Fiskarna 98. Sist så har vi väl på att bygga lite grann på hus och jag tänkte vi ska fortsätta med det, jag tänker. Vi ska se här hur mycket gul ull kan vi få ta här. Dig tackar vi till. Tack, tack. Så, vi har lite projekt som går igång just nu. Lite parallellt med varandra. Vi har huset. Jag håller på som upplevelse så vi kan få ett enchantment table. För jag tyckte ju att vi såg några diamanter här i förra avsnittet. Nere i mina, men jag lämnade. Så vi ska gå och ta och sen tänka när jag väl har fortune. Ska vi se här. Ska jag göra som så att vi ska breeda upp lite så vi får lite mer djur. Det ger också faktiskt rosa, för det ger faktiskt lite XP också, tänker jag. Ska se här. Himla, vad ni låter. Musik, ljud. Så, vi drar ner er lite grann. Perfekt. Perfekt, perfekt. Vars har vi er? Här har vi er alla. Kan börja skaffa lite fler får. Så. Tack så mycket. Lite mer XP. Nice. Där har vi ett gult får till. Det där var inte en sax. Det var en yxa där. Den kan jag inte ha på. Så himla vad de här himla fåna låter. Kan vi fixa lite fler kor? Det kunde vi också göra. Nice. Så. Ska vi se här. Kolla där vilka fina laxar som simmar nere i vattnet. Kom lilla laxi laxis. Ni lilla lax. Gör så att jag plockar bort det, för jag tycker det blir så himla tight när det sitter precis in till kanten. Så att vi gör lite utsmyckning av terrängen, tänker jag. Så där någonting. Så. Så där. Och vi har lite mer potatis vi kan skörda, det är nice. Så, vi bygger där. Frågan är lite nu, vad ska jag ha för design på tak? Eller så här, för jag ska göra en övervåning här har jag tänkt. Men jag är lite osäker på hur jag ska göra det. Ska jag göra en spiraltrappa upp? Men då är det väldigt svårt med tanke på att då måste den kanske vara lite mer i mitten. Eller så kan man göra det absolut mest klassiska som är bara att bygga, eller som jag brukar göra ibland. Det är bara att man sätter stegar. Det är extremt fult, men ibland kanske det är det man måste göra. Vi ser, vi kan experimentera lite här. För jag tänker det där i kring. Så, jag tänker att vi får börja ovanifrån så får man se till så att det kommer funka. Vad ska vi ha? Vi ska ha trätrappor ska vi ha. Så då kan vi crafta några sådana. Sådär. 12 styck borde räcka. Så. Vi ska börja med en som går upp där. Vi ska ha en där. Vi ska ha den där. Vi ska ha en där. Nej, det var inte. Vi ska ha där ska vara den. Där ska vara den. Då får vi helt enkelt bara plocka bort de här fönstren av förklarliga skäl, för det ser så himla, himla konstigt. Man ska ha himla vägg rätt in i fönstret. Frågan, vad är det för färg vi ska ha på? Där ska vara blå, där ska vara blå. Okej. Okay. Fast den där sitter fel. Där ska den sitta. Och så ska vi ha ett vanligt burlock. Vad har vi? Där har vi ekträ.
ekträ där. Den tar vi bort. Där ska jag sitta en sån. Och där ska jag sitta en sån. Se nu. Jag gör så här att vi sätter på ut ett träblock tillfälligt här så vi kan kika. För jag måste nog göra så här för annars kommer vi dunka huvudet i de här. Så att det är det där som vi får köra på lösning. Det kanske inte blir det absolut supersnyggaste men det är ändå någonting. Så. Vi sover så vi slipper allt drama som händer på natten. Ja, vi var ju så himla när vi hade problem. Vi hade creepers på taket och så vidare i förra avsnittet. Kom igen. Tack. Här har vi en zombie någonstans. Nu ska vi se. Kan klippa dem röd-blå också. Röda. Jag har inga röda får. Vad är hela friden? Varför är det? Oj, här fick vi ljusblått. Det blev väl det när det var ett vitt och ett... blått får som parar sig eller någonting. Det är ju på ett sätt en fördel att man kan hålla på och korsa för alla möjliga färger genom att köra så. Men jag vet inte om det är riktigt det som vi känner att vi behöver just nu. Utan nu är det snarare att jag ska låta dem växa upp. Sen så ska jag byta ut så jag får allt till, vad heter det, alla blir vita igen. Så vi har basfärgen. Blått, blått. Då är rummet färdigt i blått i alla fall. Då är det tillräckligt med blå ull. Så. Frågan är, ska man köra med stairs sådär eller ska man sätta kister? Eller jag menar, ska man sätta stairs? Alltså på samma sätt så här längs hela. Eller ska man köra som det ser ut just nu? Jag funderar nog på att man skulle kunna göra som att sätta stenblock. Ska kolla hur det här ser ut. Så där längs hela. Så sen så kommer vi låta det vara som det är, tänker jag, för att det blir, jag vill ju köra lite annorlunda design än vad jag brukar ha så på mina hus. Jo, den där var tvungen att byggas härifrån, okej. Okay. Vi gör sådär och så kan vi hugga in oss ifrån taket. Aj! Okej. Okay. Det får se ut sådär helt enkelt. Vi kan sätta en sån där pelare i hörn. Så. Ja, det här går ju att utsmycka, vad heter det, på bästa alla möjliga sätt hur man vill sen. Här tänker jag att vi ska göra en sån lite så att det blir som en stolpe som går upp. Så där. Ifrån. Där kan det fortfarande sitta trä. Okej. Okay. Sätter vi sten där och där. Kan det sitta en sten där? Det kan det göra. Kan det sitta en sten här? Det kan det också göra. Nice. Då är det bara det där blocket vi inte kan sätta en sten. Så. Då har vi i alla fall fått upp den lilla trappuppgången och så. Vad ska vi hitta på sen då här? För jag tänker att här kan man då göra någon typ av lagerlokaler eller så. Jag tänker på något sätt. Här har vi två, det är 6 i bredd där. Och här är det 7 i bredd. Tänker vi gör sådär och ska vi sätta facklor utanför där. Och så ska vi göra samma sak här. Fast där får det bara bli 2 i bredd. Ge mig yxan. Tack. Så. Nu ifrån om jag har några mer glas på mig. Sen kommer jag få täcka över med mer. Vad heter det? Facklor här längs kanten här. Men det får vi titta på. Så vi kan ju sätta glas. Facklor i det där hörnet. Så länge. Sen får vi kika. Vi kan sätta en fackla där.
Som så ska vi se, vi kan sätta facklar där, där. Så sitter det på samma nivå på den där stolpen. Ser vi, då har det växt upp får som är... Är det cyan eller är det light blue det där? Det är light blue eller ljusblå. Och för er som undrar varför jag har Minecraft på svenska, ja, jag vet inte riktigt varför jag bytte. Jag ville bara testa, jag vet inte varför jag ville undersöka om någonting i 1.13, vad de hade översatt det till. Det är inget mindre än så, sen har jag bara att orka byta tillbaka. Men. Så. Vad vi skulle ha, glas var det. Glass panes. Frågan är om jag har några kvar. Det hade jag. Nice. Så, vi sätter dit dem. Sen får vi se här. Ni får jättegärna veta eller lämna tips och förslag på vad jag ska lägga liksom hur jag ska inreda och så. Jag funderar på att inte ha sängen här nere, utan att kanske om man gör om då så har säng här uppe. Här skulle man kunna sätta en dubbelsäng och så kan vi sätta två kister här någonting. För att jag vill ha lite, då blir det ju lite annan design än vad jag brukar ha på mina hus eller i den här. Men då funderar jag på en sak. Och vi ska bara testa, nu är jag intresserad att testa här om vi kan göra en sån någon typ av portal eller någonting skulle man väl kunna kalla det. Jag måste ha stentrappor. Det är frågan om jag har. Jag tar dumpa. Jag dumpar i princip allt jag har i kistan. Vad får vi se. Har så himla mycket grejer. Jag ser dock att jag behöver hämta sten för att göra det. Så att, vi går ner och minar lite. Det räcker bara att hugga här. Så det, jag måste ju liksom gå på miningtur bara för att mina efter sten. Så att det kommer få bli något mining-avsnitt som kommer ganska snart. Och så att ni får jättegärna veta att hjälpa till genom att ni kan, så kan jag köra lite Q&As då när jag ska samla sten och så. För att det brukar vara väldigt, väldigt bra för att kunna komma på för inleda till samtalsämnen när man sitter och minar. I och med att det är en rätt så monotom rörelse man håller på när man sitter och minar med sig. Så då kan man hitta på lite och svara på lite frågor och annat. Och då har vi i beskrivningen har jag en länk till ett Google Forms. Eller sånt här Google-formulär. Ni kan ställa lämna era frågor. Så tänker jag så kan jag köra lite Q&A som sagt. Så att det vore kul att kunna få ett gäng. Så att var inte rädd att skicka flera frågor. Det är, liksom, det är bara roligt om man har lite frågor överhuvudtaget. Så, där hade vi en järn också. Kanske lite dumt att hugga ut sten just här, men ja. Det får vara så. Är det så att det är så att jag känner att jag behöver bygga om någonting, då är det bara att fylla igen det med jord eller något senare. Det är liksom inga problem så. Så jag tänker, just jag hade inget trä här uppe heller. Har ju ingenting här uppe än. Där hade jag lite trä. Tänker jag ska ha två crafting tables och två chests. Frågan om ljusblå kanske är rätt snyggt att ha till sängen. Två ull där. Hur många ljusblå har jag nu? Nu har jag tre. Jag har en gul säng också. Himla mycket sängar jag har gjort. Ska vi se vad jag tänkte. Jo, ska jag göra lite stone-trappor. Har jag så himla mycket sängar bara för jag vet att de ska passa på något bra sätt. Men jag kommer liksom inte riktigt på vad. Sådär på något vis. Hus sådär och sådär. Frågan är det snyggare att göra så här då kanske?
Fast det är ju dock skönt att ha gott om utrymme. Det är det. Vi gör så i alla fall att vi sätter ut 2 crafting tables och så sätter vi kistor och så ska jag göra en dubbelsäng här i mitten, tänker jag. Sen så måste jag börja dekorera det här området lite grann. Och det gör jag vet inte, men det kommer när det kommer. Frågan är. En där. Vi skulle kunna göra ett enchantment table här faktiskt. Det blir ju faktiskt perfekt. Alltså vi sätter en där och så blir det ju dit, till dit, till dit, till dit. Det är faktiskt en väldigt, väldigt bra idé. Att göra en shaman table här uppe också. För då kommer det vara väldigt, väldigt smidigt. Däremot så kommer jag behöva göra ett annat hus för att ha massa förvaring. För normalt sett när jag gör gjort liknande hus. Så har jag ofta haft lite form av förvaring här uppe på övervåningen. Men det kommer jag ju inte ha möjlighet i det här huset. Så då kommer jag få göra om lite. Så jag behöver lite mer gul ull. Så. Snart så borde jag väl ha tillräckligt. Jag kan ta och sova en gång till så att det är redan avklarat. Så, vi sätter lite facklor där uppe så blir det lite ljust där även utifrån. Nej. Himla vad jag är duktig på att placera ut block alltså. Så. Jag behöver en gul ull till. Så. Jag skulle ju faktiskt kunna gå och redan nu fixa själva enchantment tablet. I och med att jag har ju diamanter. Det är bara det att jag har inte gått och gjort en pickaxe. För att göra så jag kan gå obsidian än. Så att jag kan ju faktiskt gå ner, men jag har väntat lite med att göra det. Och det är inga problem, liksom gå en bara ner och gör det så hittar jag det säkert. Det ska inte vara så svårt att leta efter eller hitta. Ska vi se, kan vi breeda en gång till? Det kan vi. Har jag någon ingång här någonstans i frågan? Här hade jag precis framför mig. Kom igen, ge mig lite fler kor. Så, perfekt, perfekt. Sen hade vi gul ull vi kan sätta dit. Perfekt. Vad ska vi hitta på nu då? Vi kan lägga in lite mer järn. Här hade vi en massa ull. Vi har en massa potatis där. Den kan vi sätta i och börja farma också. Så har vi snart den nivån att vi kan använda potatis som föda också istället för som bara farma. Vad har vi annars för grejer då? Vi har lite lapis. Det måste jag hitta mer sen. Ben och lite vete. Det kan jag lägga undan. Men så jag tror som sagt att vi får faktiskt, vi nöjer oss här för idag faktiskt skulle jag nog ta och säga. Vi är snart uppe i 20 minuter, det är ganska lagom faktiskt för det här avsnittet. Och ja, vi har kommit lite grann, vi har fortsatt lite grann här på huset. Och vi har fortsatt bygga färg, så nu är i alla fall det här golvet klart. Men nu blir det också fritt yta i och med att den här ytan blev ledig i och med att jag tänkte först att jag skulle ha säng här nere. Så här kan jag fundera, vad kan jag ha här nere? Det kan jag också och lämna förslag i kommentarerna om ni har några idéer. För som sagt, jag tar gladeligen emot lite tips på vad man kan hitta på här. Så gör vi 2 stycken ljusblå sängar som avslutning. Tänker jag helt enkelt. Men med det sagt så får vi ta och tacka för att ni har kikat på det här avsnittet som sagt. Och
jag hoppas att ni tyckte om avsnittet. Och om ni vill så kan ni gärna visa uppskattning genom att lämna en liten tumme upp på klippet. Och så kan ni lämna en liten prenumeration också genom att klicka på knappen som dyker upp på skärmen. Så missar ni inte nästa video helt enkelt. Sen så får jag helt enkelt bara tacka för idag och så ja. Adjö, adjö. Fiskespö. Hej, hej.